Stora rörelser i rapportbolagen idag, men avtrycket på index desto mindre. Stockholmsbörsen försiktigt ner. USA, där var det techpress igår och den ser ut att fortsätta vid öppningen idag, för ni vet ju att vi har Nvidia som kommer med rapport ikväll. Det blir spännande, det kommer vi prata om. Det är den 21 februari, vi säger välkomna till Börskoll. Ja, de stora kursrörelserna kommer vi sammanfatta och analysera med DNBs Anders Rudolfsson. Vi får rapportintervjuer med Encon och SmartEye och så fokuserar vi på vindkraftbolaget OX2 vars aktie gick från ett fall på nästan 20% i öppning till plussiffror. Ja, det är mycket att hinna med. Vi börjar handelsdagen ju mer rejäla ras för flera rapportbolag. Anders Rudolfsson, mäklare på DNB, välkommen till sändning. Tack så mycket. Rörelserna de har ju mildrats nu för flera av bolagen, men initialt såg vi hur Caliditas, Corem, Encon, OX2 och Kambi tappade mellan 7-20%. Vad säger de om magnituden i de här rasen? Ja, så rapporterna säger det är väl några som absolut är sämre än väntat, men en del är ju i linje och en del har till och med guidat tidigare, så det borde inte vara någon överraskning. Men jag tycker så här, ju längre in man kommer i rapportperioden och den börjar liksom närma sig sitt slut, då är det också mycket högre förväntningar på rapporterna. Och sen är det väl så också i kombination med att det har varit en väldigt bra börs ett tag här nu, så att jag tror att en del kan tycka liksom att ja, okej, den lyfte inte på den här rapporten som ändå okej, då säljer vi av lite på det här. Så att jag tror nog mer att det är ett perspektiv av att liksom vi är lite på höga nivå just nu, det är lite syrefattigt på den här nivån. Så att då passar man på att trycka på en del aktier fast man kanske inte borde givet liksom resultatet. Jag tycker Kambi ändå är ju en dålig guidning, så den aktien ska ju ner och det är ju inget snack om det. Övrigt så tycker jag väl kanske att Caliditas är ju inte en vidare bra guidning heller, men de brukar. Jag tror de tar tillfället i akt och lite guidar lite försiktigt, givet att de har guidat högt tidigare och fått lite bakslag på det tidigare. Tittar man på OX2 så är det ju fascinerande, för de har ju faktiskt guidat för ett par månader sedan vad de ska ha för försäljning. Och sen ändå skickar man på aktien. Den är svårt att förstå. Encon är ett bolag som har tidigare haft då kommer den här orderstocken successivt att betas av och gör det. Och då blir det ju naturligtvis en mycket sämre book-to-bill. Och det har marknaden varit känslig för. Negativa book-to-bill har man ju skickat på tidigare när det kommer sån typ av rapporter. Ja, men verkstadsbolaget Encon tappar ju ungefär 10% som du är inne på. Rörelseresultatet minskade ju då 84% till 19 miljoner. Rörelsemarginalen minskade från 22,4% till 6,2%. VD Christer Blomgren, han säger att bolaget faktiskt har ställt till det för sig själva. Det som tynger resultatet är såklart att vi har gjort en hel del grejer till oss själva. Vi gör ju implementeringen av vårt nya affärssystem, som gör att vi får lite lägre kapacitet och kan inte få ut lika mycket. Sen är det ju en lägre efterfrågan just nu än vad det var i början av året. Början av året hade vi en stor backlog och som då drog att vi kunde få ut hur mycket saker som helst och tryckte på där. Men nu finns inte den, och därför var det också ett bra läge att göra den här affärssystemsbytet eller implementationen på vårt produktionsbolag. Och vi gör även flytten i USA utav våran logistikhubb då, som också påverkar oss negativt. Så en hel del har vi ställt till det för oss själva då, men det har ju lite medvetet. Sen är ju efterfrågan som sagt var lägre. Vi har högre säljkostnader också som du kan se i kvartalet. Och det är också ett medvetet val vi har gjort, för vi vill behålla våra säljare och utbilda dem så att vi är starka när det väl vänder och marknaden är lite varmare. Och då ska vi vara redo att ta marknadsandelar. Hela den intervjun på di.tv. Men verkstadsbolagen överlag har ju handlats lite olika, Anders, och är ju lite olika liksom delar av cykeln. Hur går tankarna? Ja, det är helt rätt som du säger, och jag tycker väl ändå att överlag, om man tittar på vad vi har gjort med estimaten här på DNB, så skulle jag säga att det är ganska så neutralt. Vi hade hyggligt höga förväntningar på Q4-rapporten, och jag skulle säga att de flesta har väl levererat bra. Sen är det väl så att man
generellt, och det är ju inte, och det hörde vi även då såg i rapporten från Enkon, att bygg är ju fortsatt väldigt utmanande, men de bolag som ändå tycker jag ska säga, har någon fortsatt momentum i under hela det här året, så skulle jag väl säga att Alfa Laval finns där, jag tror att Epiroc finns med där, Autoliv absolut med sitt stora återköp kommer att synas betydligt bättre siffror. Så att, sen är det Volvo då som är den stora tunga pjäsen här som vi säkerligen kommer att se klart sämre resultat i eller från under andra halvåret. Och då, är vi ju, då kommer det bli väldigt intressant att se vad marknaden kommer liksom att ta emot den typen av information. Den guidning de gör för marknaden och som kommer från offentlig statistik också från ACT som det heter, ett amerikanskt institut i USA som varje månad lägger förväntningar. Ganska okej. Och jag skulle säga att ja, jag tror att hela den här, det är lite avvaktande generellt just nu, och det har nog att göra med att vi är precis igenom kvartalsrapporterna och det behöver liksom starta om lite grann. Vi behöver ha lite ny information att handla på, så det är nog inte mer än så. Mm. Men rapportsäsongen, den är ju i slutskedet. Vi behöver ny information att handla på. Vad säger boksluten dig om 2024? Om vi pratar Stockholmsbörsen. Ja, men jag tycker att det är marginell vinstrevidering uppåt skulle jag säga. Bankerna har ju gjort det väldigt bra och de har ju kommit in, och det är de som också är bästa aktierna tillsammans med Evolution på de storbolagslistan. Väldigt starka rapporter, och där är det ju fortsatt känns det som utländska investerare som är väldigt avvaktande till svenska bankerna, framförallt Handelsbanken, och den rapporten som kom därifrån är ju tydligt liksom, det kommer att, och nu när räntorna har kommit upp lite grann igen, så kommer ju det här oron för att räntenätterna skulle komma tillbaka nedåt igen, kommer ju skjutas ett kvartal eller två framåt igen. Så att bankerna håller upp, verkstad håller upp, och retail har ju varit starkt får man ändå säga. Om man, så det var en halvdan rapport från H&M kanske, men i övrigt så är det ju inte någon dramatik där heller. Så att jag menar, värderingen sticker inte ut på Stockholmsbörsen. Och vi är ju runt nollan på året year to date när det gäller performance. Så jag tycker att jag vidhåller fortsatt att det här blir ett bra börsår. På tal om rapporter, Anders, så har vi då ikväll efter Wall Street stängning det som många sitter och väntar på med också höga förväntningar. Vi snackar Nvidia. Där har vi vinsten year on year som väntas ha vuxit med över 200% till drygt $200 miljarder. Och det skulle i så fall vara tredje kvartalet i rad där vinsten växer så mycket i årstakt. Och Anders, vi har en bild där på att man då har växt betydligt mycket mer än kollegorna i Magnificent 7 här. Vinsten per aktie väntas öka med 546% också till $4.20 per aktie. Mm. Vad har du för förväntningar på det här, och vad kikar du efter på Nvidias rapport ikväll? Ja, det är ju helt outstanding det de gör därifrån, och de är ju i princip helt ensamma i det här segmentet. De har ju skrivit att det är enorm efterfrågan, och bolag som har rapporterat som finns i sektorn har ju sagt samma sak, att, och alla förväntar sig att det blir en jättebra rapport. Bara som en liten sådär sinkadus så tycker jag har en lista på ungefär 50 bolag som jag tittar på som är då AI-relaterade i USA. Över hälften av dem är upp 10% i år, det säger kanske inte så mycket, men tittar man på sista 6 månader så är nästan hälften upp, mer än 50%. Så det är liksom, det är något nytt, en ny, som vi kallar det för, 2000-era här nu, om det som handlar om AI. Jag tror det blir en jättebra rapport, jag kan inte se något annat. Sen är det alltid svårt att veta, liksom inprisat. Det kanske vi kommer att prata om Palo Alto Networks lite senare, men det är ju en dramatisk nedgång för den aktien igår kväll efter rapport. Och det var ingen större förändring i sin guidance för det här kvartalet. Så att det är ju ändå så att det behövs ju inte så mycket för att kurserna ska gå ner när man handlas på väldigt höga multiplar. Som det ser ut nu så ligger ju ungefär 30-35 gånger någonstans på forward earnings på Nvidia. Tittar man på Palo Alto så låg det på 200, och det finns andra bolag i den sektorn som ligger på någonstans 150-200, så där är ju förväntningarna kanske lite onekligen mycket högre. Jag tror att man växer in i det här från Nvidia, och guidance kommer ju vara det viktigaste här. Mm.
Men apropå då cybersäkerhetsbolaget Palo Alto Networks, där ser det ju ut att rasa över 20% då på en ganska liten förändring i just guidance. Vad är det som gör att det blir en sån här kraftig reaktion då? Alltså, Palo Alto är med på den här listan med AI-bolag som jag pratade alldeles nyss om. Och där finns även Snowflake exempelvis med. Och jag har några ytterligare som finns med där. Och jag tror så här, det, när man ligger på den nivån och handlas på price-sales-tal, vi pratar PE på 200, price-sales-tal på någonstans 25-30 gånger, då blir det ju jätteviktigt liksom, att man lägger en positiv guidance för ett kvartal. Och det behövs ju inte så mycket då om man ska skruva på att istället ska det bli, ja, om istället för att växa 50% så ska man växa 40%. Så säger det, man tycker det är fortsatt hög siffra. Men nu, när du pillar in det i din snurra, liksom, då blir det väldigt stora tal. Så att, sen har aktierna gått bra. Alltså, varför inte ta lite vinst på en sån där grej när man inte riktigt... För det är ju, som vi sa innan, att det är lite sämre momentum ändå, kortsiktigt. Många indikatorer på höga nivåer. Så det är liksom, man kan ta lite pengar från bordet. Och vi vet att andra hälften av februari brukar historiskt sett vara lite mjukare på börsen. Anders, tillbaka till Nvidia och det snacket som du har varit inne på här då. Man börjar ju liksom undra om man närmar sig någon form av peak här också. Fortfarande så är det ju förvaltare som går in och köper bolaget. Men hur ska man tänka där? Ja, jag tror vi är ganska tidigt inne i den här fasen, om jag ska fullt ärlig. Jag tror att vi inte sett alls den stora effekten av vad AI kan generera för bolagen. Jag tycker det är intressant, i USA här tittar man på, så är det stigande antal bolag på conference callen som pratar AI. Jag har inte sett knappt något svenskt bolag prata om AI än, så det har ju inte hamnat här, och vi ligger ju alltid lite efter i Sverige. Och backar man tillbaks till, vi går tillbaks till 2000 på IT-eran, då handlade ju Cisco, var ju den stora vinnaren då, det handlades ju på en 100-150 gånger earnings, och sen blev det inte så mycket av det, men jag tror att jag känner ändå att det här FOMO har nog kommit mer till USA än det har kommit till oss. Och jag tror fortsatt liksom att det kommer att komma många bra kvartalsrapporter till för Nvidia och andra bolag som finns i sektorn. Stort tack Anders Rudolfsson för att du var med här i sändning. Och vi kan väl ta och summera hur det då går för dagens rapportörer. Nvidia ser ut att tappa 2% i förhanden, men stora rörelser även här på Stockholmsbörsen. Ja, bara under stunden som vi har talat här så har Stockholmsbörsen vänt ner ytterligare några tiondelar, handlas nu ner ungefär 0,5%. Electrolux, de går bättre och är just nu bästa aktie på OMX30 med en uppgång på knappt 2%. Vi hittar däremot SBB, Kinnevik och gårdagens vinnare Evolution på förlorarsidan med omkring 4-2% ungefär. Vi har Biko som rekylerar upp hela 11% efter att ha backat 3% på rapporten igår. En annan rapportör idag då, Synsam, de ökar sin organiska tillväxt i kvartalet med 10% och man höjer utdelningen från 1,70 till 1,80 kronor per aktie och kursen belönas där med 7%. Sportboksleverantören Cambiso, ja, de rasar rejält. Vi snackar 20% efter att man då, som Anders var inne på, kommit med sjunkande rörelseresultat och en lägre marginal. Man pekar liksom också då den här guidningen i och med att 2024 spås att bli något av ett mellanår, säger man. Ytterligare ett kursras hittar vi Surgical Science. Där är det 10% istället. Rörelseresultatet kom ner betydligt till 38 miljoner kronor. Och bolaget nämner bland annat att den kinesiska marknaden har förändrats till mer osäkra utsikter. Kopparbergs, en rapport där, redovisar ett bättre rörelseresultat. 15 miljoner kronor jämfört med 0,4 i fjol. Och vd Peter Bronsman menar att man har gynnats av att prisökningarna på råvaror har stannat av. Och ni ser Kopparbergs upp dryga 2%. Och så First North-listade SmartEye då. De stiger knappt 2% efter att ha ökat omsättningen med 65% till 91,3 miljoner kronor under fjärde kvartalet jämfört med motsvarande period i fjol. Och samtidigt minskar förlusten. EBITDA-resultatet under kvartalet var minus 27,1 miljoner kronor, något som vi talade med vd Martin Krantz om. Det är framförallt ökade volymer inom vårt automat.
automotivsegment. Så att automotivsegmentet steg med 121% under kvartalet jämfört med samma kvartal förra året. Och det är vi såklart väldigt nöjda med. Anledningen till att det växer så fort, det är att vi har vunnit väldigt många bilmodeller och bilprogram under de senaste åren. Och nu håller de på att rulla ut i produktion de här bilarna. Och då ser vi en så stark tillväxt. Vi kikar också på byggbolaget Vestum som stiger idag. Detta efter att ordföranden Conny Ryk tankat aktier för totalt 4,1 miljoner kronor under de senaste dagarna. Och man skjutsas upp hela 8% på detta. Och så ska vi också kika på Kina, för idag rapporterar Bloomberg att de kinesiska myndigheterna förbjuder stora finansbolag och fonder att genomföra nettoförsäljning av aktier under handelsdagarnas inledande och avslutande 30 minuter på börsplatserna. Och Bloomberg, de hänvisar till källor som även menar att myndigheterna ska börja övervaka blankning och också utfärda varningar till finansbolag som tjänar då på att specifika aktier ska gå ner. Nu vind- och solenergibolaget OX2 som har rapporterat idag ett minskat rörelseresultat till 332 miljoner kronor från 624 i fjol. Och rörelsemarginalen den sjönk också till 18 miljoner från dryga 27. VD Paul Stormoen, han bedyrade här i DTV morse att man inte ska bedöma bolaget utifrån enskilda kvartal. Vi levererade ett väldigt starkt år 2023. Vi är också medvetna om att vi på kvartalsbasis har en volatilitet inbyggd i affärsmodellen kopplad till när vi genomför försäljningarna och när vi lämnar över projekt och färdigställer byggnation till våra kunder. Så kvartal är ingenting man ska bedöma OX2 på, utan året levererades starkt och vi går väldigt starka in i 2024. Aktien har också repat sig ordentligt här under dagen efter ett kraftigt fall på nästan 20% vid öppning till att man nu visar på plussiffror. Vi ringde upp Dansk Banks analytiker Oskar Lindström som fick ge sin take på OX2. Ja, det återspeglar väl den liksom osäkerhet som finns i marknaden vad gäller hur man ska tolka enskilda kvartal. Och jag tycker man ska vara försiktig med att tolka enskilda kvartal givet att det här är en projektbusiness. Och då kommer resultaten att variera väldigt mycket från kvartal till kvartal. Så man ska snarare titta på det här på årsbasis. Och då hade vi egentligen en ganska stabil eller mindre nedgång i rörelseresultatet för 2023 jämfört med 2022. Och det här var då trots att resultatet 2022 boostades av att man sålde av andelar i flera av deras offshore vindprojekt. Så att jag skulle säga att underliggande en ganska stabil performance från det här bolaget trots en tuff marknad med fallande elpriser och därmed liksom lite försiktigare kunder. Ändå var vd-ordet då väldigt liksom positivt, lite framåtblickande. Så där. Vad sa man på callet som du lyssnade in till? Jag tyckte de fortsatte det positiva och snarare ännu lite mer kött på benen där. De guidar nu för att de förväntar sig vinsttillväxt under 2024. De vill inte säga hur mycket vinsttillväxt, men de säger att de kommer att ha ganska flat kostnader, fasta kostnader. Så de väntar sig nog en fortsatt bra försäljningstillväxt som ska hjälpa till att driva det här. De pratar också, och det här är jätteviktigt, om att de brukar prata om tre olika kundkategorier, typer av kunder då. Dels rena finansiella köpare, strategiska köpare och industriella köpare av deras projekt. Och där menar de då att de finansiella köparna, de försvann lite grann från marknaden under 2023 på grund av högre räntor som gjorde det svårare för dem att räkna hem projekt. De sa nu här under callet att de har sett att de här finansiella köparna har börjat komma tillbaka in i marknaden. Så att det låter ju väldigt positivt. Vad har du för tankar liksom annars om portföljen och affärsmodellen som ju har ändrats en hel del här under årens gång? Absolut, du har rätt. När det här bolaget kom ut på börsen, då var de ju ett ganska traditionellt, så att säga, onshore vindkraftsutvecklare. Startade projekt, utvecklade dem under 5-7 år
och sen sålde man dem till kunder och sen byggde man dem åt kunderna och så fick man liksom betalt ganska sent i projektet, i hela ledet. Vad vi har sett här nu under 2023 framförallt, det är en otrolig diversifiering. Dels geografiskt, man har tagit liksom rejäla kliv in i Polen, södra Europa. Man har förvärvat i Australien, så att det har kommit bort från en liksom enskild nordisk fokusering. Vi har också sett en diversifiering teknologiskt. Man har gått då från vindkraft till att även gå in i sol och projekt inom energilagring. Och sen så även affärsmodellen har förändrats lite grann till att man nu även säljer så att säga, projekt innan de är färdigutvecklade, att man i vissa fall bygger åt kunden och sen får betalt och att man säljer av andelar i projekt. Så att jag skulle säga att det har skett en diversifiering i det här bolaget som man inte har fått betalt för under 2023. Och med det sagt då, hur ska man se på aktien som har haft det ganska tufft här under ett och ett halvt års tid, minst sagt? Ja, den var ju ner 38% förra året. Det var ju mycket av, resten av sektorn var ju också ner. Och jag skulle säga att kortsiktigt så kommer den här sektorn och därmed även OX2, aktiekurserna kommer att drivas av vad vi ser för energiprisutveckling och de korta elpriserna. Nu pratade OX2 om på kallet här om att de långsiktiga energiprisprognoserna har börjat stiga. Men jag tror nog att marknaden kommer vilja se att även de korta elpriserna här vänder uppåt för att den här aktien ska ta fart. Så lite svårtolkat och framgent beroende på hur elpriserna går? Ja. Krisande Viaplay faller vidare 15% idag inför morgondagens rapportsläpp. Och nu har ABG halverat sin riktkurs för streamingbolaget till 50 öre med en upprepad säljrekommendation. Det här är sjunde dagen i rad som Viaplay faller och en aktie kostar nu 78 öre. Och en av ytterligare rapportvinnare på den här gången då, det är elinstallationsbolaget Garo. Aktien lyfter nästan 8%. Detta efter att rapporten då för fjärde kvartalet visade på den kraftiga vinstminskning som bolaget då varnade för i januari. Och det var ett rörelseresultat där då som minskade från 8,9 till minus 0,1 miljoner kronor. Resultatet per aktie från 14 öre till 0. Och vinstvarningen i slutet av januari fick då aktien att rasa närmare 20% och den har faktiskt fortsatt ner sedan dess, men en tydlig lättnadsrekyl syntes alltså idag. Vi ska vända blicken mot räntemarknaden. Den amerikanska tioårsräntan backar 2 punkter idag och är fortfarande lägre än tvåårsräntan. En så kallad inverterad räntekurva, vilket ju brukar förebåda en svag utveckling på aktiemarknaden. Det här var något som Gabriel Mellqvist pratade med Evlys placeringschef Mikael Lundström om tidigare idag. Om vi tittar de senaste 20 åren så är det ungefär 10% av tiden som det både i Sverige och Europa har varit det här fenomenet att korta räntan är högre än längre räntan, som då implicerar att vi prissätter förväntar oss en mycket räntesänkningar. Och vi tror att på Evli så tror vi att det här fenomenet kommer att liksom upphöra inom ett år. Och det kan ju då upphöra förstås på tre olika sätt. Antingen genom att korta räntan kommer ner, långa räntan går upp eller en kombination på det här. Och vi tror på den här korta räntan kommer ner. Och jag vill fråga dig hur man ska positionera sig för att tjäna pengar på det förstås. Men det här är ju någonting vi ofta pratar om i börssammanhang som en indikator. När vi får den här anomalin, i vanliga fall vill du ha mer betalt för att låna ut pengar på längre sikt. Nu är det tvärtom. Då betyder det att börsen ska krascha. Varför är det så? Det är därför att det prissätter in den här liksom förväntningen på mycket räntesänkningar. Det vill säga att man förväntar sig att ekonomin liksom avstannar kraftigt. Och vi har ju sett alltså en avstannning. Om vi går tillbaka ett år så ekonomierna är ju mycket svagare överallt. Inte så mycket som vi hade trott i för sig. Inte så mycket som vi hade trott. Att liksom att här är det ju här om vi liksom går lite på 6 månader tillbaka, på hösten ännu, så förväntar vi oss liksom att räntorna skulle höjas ganska kraftigt. Sen vid årsskiftet och januari så var det liksom en väldigt kraftig liksom förväntning av mycket, mycket räntesänkningar. I USA talar vi om 5-6 räntesänkningar i år och i Europa samma. Och nu har vi liksom kommit tillbaka ungefär
en tredjedel av det här, och nu börjar det kännas som en sån där rätt prissättning. Att för kreditmarknaden så är det inte så hemskt stor betydelse att komma det 3 räntesänkningar eller 4 räntesänkningar. Det är viktigare att den där liksom riktningen är rätt. Och du nämnde 3 scenarier då, att korta räntor kommer ner för att centralbankerna sänker räntan helt enkelt. Det låter som det mest troliga scenariot av de här 3, eller? Ja, absolut. Det är vårt, det som vi själv ser. Och då är den här liksom positioneringen här, då, den bästa positioneringen är att i vanliga fall, som vi säger, att när man går längre ut på kurvan så får man en högre avkastning. Nu om man går lite längre ut på kurvan med fast räntelån, tar lite längre duration, alltså ränterisk, så det som man får är det att man låser fast den här nuvarande räntenivån på lite längre tid. Och det som då i det här fallet är attraktiva är det att man går lite längre ut på kurvan, låser fast den här nuvarande räntenivån, tar den gärna med krediter, så här investment grade BBB. Alltså företagsobligationer, förlåt, inte statspapper. Nej, just det. Företagsobligationer. Och de här då, antingen då sådana så kallade investment grade, de här bättre bolagen BBB, eller sen de här bättre high yield obligationer BB. För där du får låsa in en bra räntenivå, där vi kan förvänta oss att när centralbanken sätter räntan, så är räntan om 1 år lite lägre, så vi får den här startavkastningen plus en, liksom en tilläggsavtas på det att räntan sjunker under ett år. Så vi pratar om ett mittensjok bland företagsobligationer. Inte AB Volvo och inte de allra mest riskabla. Och en gång till, vilken tidsperiod var det du tyckte var lämpligt? För om vi köper 10-åriga väldigt långa papper så får vi stora risker. Nej, det vill vi inte ha. Vi vill ha liksom en 3 år är alltså helt optimalt, men 2-4, 2-5 är liksom. Och det är det som vi i våra fonder har liksom laddat upp på. Vi ska börja blicka framåt och jag tror inte att någon av er tittare har missat att Nvidia kommer med sin rapport ikväll. Men kikar vi till morgondagen så finns det en hel del bolag här hemma i Sverige som ännu inte släppt sina siffror. Och Sofie Gräsberg berättar om vilka. På torsdagen så fortsätter vi rapportsäsongen med Stockholmsbörsens värdefullaste fastighetsbolag, Sagax. Fastighetsbolaget gjorde ju ytterligare en miljard emission i slutet av året. Men detta år inledde man med att köpa fastigheter för 600 miljoner kronor. Även betydligt mindre sektorkollegan Catena öppnar böckerna på torsdagen. Och så får vi rapport från krisande Viaplay. Aktien är ju ner ungefär 99% på ett år på grund av den stora emissionen. Bolaget har ju nyligen fått ta in drygt 4 miljarder. Noterbart är att aktien fallit under noteringskursen och nyligen satt en analytiker en riktkurs på 50 öre. Sen så riktar vi fokus till investerarna när Lundbergs och Bure båda öppnar böckerna. Lundbergs köpte så sent som i veckan flera aktier i Sandvik. På makrofronten så blir det dags för inköpschefsindex för euroområdet, Japan och USA. I euroområdet väntas det fortsatt under tillväxtgränsen medan det i USA verkar ligga stabilt över. Och Japan väntas stiga marginellt till 51,6 så även det över tillväxtgränsen. Och i Sydkorea så väntar centralbanken att åter lämna styrräntan oförändrad på 3,5%. Och där har den ju varit sedan januari 2023. Tack för det. Sändningen närmar sig sitt slut alltså. Vi kikar på Stockholmsbörsen som är ner 0,5% ungefär, lite mindre bland storbolagen. Och under den här sändningens gång så har vi också väntat på att Nyfosas rapport skulle komma. Det var förväntat kring 14-tiden, men ni får helt enkelt hålla utkik på di.se efter den. Håll utkik också för hur Wall Street öppnar. Ser ut att bli svagt neråt för terminen just nu. Nvidia flyttade ju index igår, återstår och se hur investerare agerar idag i väntan på rapporten. I förhanden kan vi i alla fall säga att Nvidia handlas ner 2%. Mer om det imorgon såklart. Vi säger trevlig dag.